Hallå? Han har på nu. Fick inte rätt på det. Ja, hallå? Hej. Hallå. Ska vi spela CS, Danny? Ja, får vi göra. Är jag inne i Discord eller är jag i något jävla samtal? Du är i ett jävla samtal i den här chatten. Jag är ju i telefonen ju. Hallå. Hallå? Snackar jag nu? Hallå? Kolla, alla hörs. Men om hallå? Jag har push to talk här inne. Hallå, mig? Ja, ja. Nej. Vad händer, hallå? Ja, vadå, vad händer? Hallå? Fötter. Ja? Hör ni mig då? Ja? Nej. Min ring lyser inte när jag pratar. Man hör inte dig. Det var 2 år sedan sist vi spelade dataspel. Hallå? Hallå? Hör ni mig? Ja? Okej, okay, men hallå? Det var så att jag har rätt mick. Hallå? Den har nu... Ja, den är dålig. Han var kul att det ändrat mannen. Ja, hallå, välkomna. Vad händer? Ja, men välkommen, hej. Jävlar. Det är 2 år sedan sist. Ja. Vi hade väl hört att Tille var global för några veckor sedan. Ja. Jag ser att han är eagle här också. Det måste ha hänt mycket på de här 2 åren. Du, Ponne, du ska inte... Det har inte hänt ett skit, kan jag säga. Yeah. Lika dåligt som innan. Ja, så är det. Du ska in i en andra här, Ponne. Aha. Ja, ska jag... Välja bana. Ja, men lugn här nu. Du har på någon jävla bombgrupp eller fan det står. Oh, du, det här är många maps. Ja, men ta nu med alla maps. Vi ska... Alla bra. Det ska vara så stökigt som möjligt ju. Agency. Ta bort Office och Agency, annars åker vi. Jag tar bort de här och så har Butch vi de här. Kan, då. Kan vi den? Vad gör du nu? Åh, oh, herregud. Känner ni er bekväma med de här banorna? Nej, inte de sista 2 där nere. Agency och... Vad händer? Fan vad det går... Ja. Ja, men det där är så... Have you done it already? You're so good. Prata ditt barn engelska nu bara. Bara, ja. Hallå, vill ni... Bella, kom, hallå. Så bara ställa en kluring till dem här nu. Vet ni hur man säger kotte på engelska? Tror det. Säg det vad du tror då. Kade. Bella, vad heter det? Pike. Snyggt, hon är till och med riktigt brittisk. Har aldrig sett en kvätt i sitt liv. Pinecone. Ska du spela fotboll uppe? Vi kör. Vilken alltså, våning? Sova, de ska få fan sova. Upp på sjätte våningen, ses vi sen. Skit. Ni kan ha 7 våningar. Nej, inte, vänta här nu, vad händer? Vad är det här för barn? Vadå, vilka ska vi ha då? Har du bytt mic? Har du sån e-sport mic, Jansson? Är den bättre? Du är sämre än förr. Sämre än förr? Nej. Det är sämre mic än vad du haft tidigare. Nej, det är sämre. Går du tungt? Han har sämre kontrakt i Brentford. Är det sämre seriöst? Vi kan inte ha seriösa nu. Jag tycker det låter lite sämre. Nej. Jo. Har du sån billigt bara? 500 kronors. Fan, gjutet i guld. Varenda gång jag rör mig i Malmö så kommer de alltid fram. Jag sitter och spelar med Timo där igen. Fan vad härligt. Först så frågar de så: när kommer du till Malmö? När ska du spela CS? Exakt. Ingen frågar hur du mår. Jag tror du har din förvalda mikrofon som är typ din webbkamera eller sånt, Jansson, på Discord. Nej, är det sant? Ja, det låter verkligen inte så bra. Alltså. Det är spelat på default. Det är därför vi ändrar. Är det ingen B. Ändra efter... Nej, Uge, jävlar vad kuka. Ja. Ah, fuck. Det är så ett sjukare sikte du sitter på, Tim. Det är standard. Ja. Ah. Standard static. Standard static, ja. Jag hör dig, ja. Jag tror det är bättre. Ja, nu är det på hörlurarna. Appartement. Ja, bomb, ja. Oj, jävlar, sorry, Tulle. Han är där inne, alltså. Bra, bra. Jag sköt på dig. Gjorde du? Ja, jag såg att han satt en kille där, en mörk kille. Det är riktigt sjukt sikte där. Ja, sist. En i kitchen. Så. Oh, ja. Är det fel på mitt sikte eller? Det rör jag i alla fall inte sen jag går. Nej, det gör det inte. Hör ni mig nu? Hallå, hallå, hallå. Ja, ja, ja. Nu måste det vara rätt. Ja, men ska vi ta detta varje freestyle? Ja, men vad fan, nu sluta hacka det. Köp ett typ på helvete. Jaha, men ni sa inget. Vad har du? Smoke top med. Kommer smokes bara nu. Och flash. Folk hus, eller? Ja, hus. Nice. Akta mitt, Danny. Har du hört något i början? Nej.
tyst här. Tyst till helvete. Där är UG. En delpan också. Slope, ja. En är delpan. Ingen mitt mål, eller? En del... Hör man mig, eller? Japp, japp, det hör man. Teleportera. Jag pushar. Påna han har... Hans profilbild är ju Tim. Varför har du bild på Tim? Du såg inte han, Jonsson. En död mitt. Ja. Bomb är Tim. Just. Han slår upp. Han är fan connector. Jävla Marley. Han är uppe i sjön eller vad det är? Har du bomb eller på honom? Han sitter där på bänken tydligen. Va? Jag har bomb va? Skjut han då tydligen. Han är på bänken i mitt. Nej. Slå upp fortfarande. Nej, den är uppe i B-hus. Han är till för helvete. Ah, slå upp. Håller vi inte av eller? Fernando La Corca. Fernando de la Ducci. Bra. Jag sitter på fan balkongen! Jag har problem! Behöver dig, Danny. Brieski! Ute A. Snyggt, Danny! 15 HP nära vänster. I'm sorry. Ah. Fan, de radar upp sig, de jävlar. Han vill skalla nästan din kula. Ja. Håller vi inte A eller vad händer? Men vad fan? En gång dog vi, så vi får springa och hjälpa B och så ska man få höra det så mycket. Ja. Har han. Kom upp, slope. Vi har grejer på slope. Gång här nu. Ja, men du får göra något! Ja, jag håller på. Ut! Åh oh, jävlar, de är fan i mitten. Under fönstret. Bra. En uppe och sådär, Marley. Uff, uff. Du har han skalp snart. Uff. Du har han. Det är B! Nej! Vad sysslar du med? Jag hade grejer på gång. Och han är skit på seriös. Ja, men alltså snälla, 85, då har Danny skadat mig! Vad fan händer Danny? Vad fan då på henne? Ja, jag kastar granat på dig innan. Bombe. Ytterliga! Bomb ligger. Vi hade ju hans. Hända B-hus. Så, ja. Det är något av de sjukare sikt jag sett, Tim. Det är bra, va? Jag gillar fan den. Ibland ska man inte sklöda till det. Man ska ha som han Graylish ska man ha. Sådana vader också. Ute mitt. Vaderna har jag ju. Ja, har du det? Vad gör du? Kallar man hästen? Hästen, de har rätt smala vader. Hästar på fast stora vador. Ja, det är oh, bara... Nej, men uppe CV, här vanligt, Danny, vad händer? Jag råkade fick spott på skärmen, så jag var tvungen att torka bort det. Stora vador. Vi har noll is fokus med CS. Upp, han dog uppe här. Vad heter detta? Palatset. NEB. Skit alltså, jag måste ha godis. Jag sa ut mitt, vi får ingen respons. Får du lov att äta godis, Nej, Jansson? Jag ska inte äta godis, jag skojar. Det var du varken det. Kan jag bara förvarna mig att de kan komma och säga så är jag beredd. Aj! Och han är kass. Jag gillar detta siktet alltså. Men vi gör det alltid. Det är inte läge att pusha. Det är inte pusha. Han är avhus. Han backar. Aslopp död. Nice. En window. En window. Kan vara säga. Aj, akta hus Marley. Hjälp mig. Ja, död hus. Bra du med uspen då. Nej, men vet du fan, jag gav bort alla mina vapen och sen fick jag använda den här. Kan ni säga var de är? Mitt. Han är mitt. Akta säva. B. Han är mitt. B. Du hörde han, Daniel, eller? Ah, A-slope. Fan, varje gång jag ska rotera. Jag dog i CT. Mot CT. Ja. De hinner inte planta. Snyggt. AVP ligger där tydligt, så du vet. Nu lär han lakocka, mannen. Vad skrinsar han på? Visst ni att Danny tar er alla i milen nu för tiden? Nej, jag har inte. Vad tar du milen på, Jansson? Ja, det vet jag inte, men jag hade vunnit av Danny i alla fall. Åh, oh, nuck. Det är det. Vad tar du på? 50, 50 minuter kanske? Nej. Smok save, axel save. Pony ligger någonstans på strax under timmen.
Jag är en löpare. Ja, det är nog lite info, eller? Oh, en connector, en delpan. Bomba ligger, jag själv? Ja. Ja. Men... Helt rätt beslut. Gud, jag kan inte ta en nubbe. Du ser jävla stel att spela med så här. Cider och vodka. Åh. Henrik, det här, vad heter det? Gaggevall. Gaggevall. när super slår in riktigt, då är det bara gå och lägga sig. Tilly, kan du snälla hålla fokus i en match nu? Fan, jag funderar på att ta en liten grogg till. Det börjar bli dags. Nej, jag häller upp mig. Det är dags att släppa groggen. Som man håller sig vaken hela kvällen. Det är Kliveporny som har brukt sig. Ljusa grogg. Och vad heter det andra? Trosa-jogg. Ja, yeah, ah, uppe i window room. Först har man ljusargrogg, Jansson, sen blir det trosa-jogg. En hus. En spawn. På palads. Du ser inte. Ja, han är spawn. Kan du ta den? Du har den i ryggen nu. Men fan! Det är farligt. Ut. En är i window. Det var du som sköt mig, för fan. Yeah. Malin missar aldrig en chans att trolla. Nej, verkligen inte. Vad är gaggivan då? Ja, men det var det, en vodka och cider. Det låter som sån sköldvatten, eller vad var det hette? 7.0 cider med vodka i. Sköldvatten. Men vad heter det man tar i munnen? Munvatten? Munskölj kanske! Sköljmedel. Sköljmedel. Ja, det är varumärkt. Men vad sysslar de här med? Molly. Molly! Vad är det? Mollo! Kan du låta som Frida nu? Jag har ju steppat den bra mycket nu, jag fick inte lov att skrika. Är den bra micken igång nu? Ja, lägg av! Nu trollar du bara! B! Danny! Ja. Har du sån plast på mikrofonen kanske? Så som när föräldrarna glömmer att dra av den plasten på iPhone. Vad så fan var det? Jag hörs dåligt. Sorry. Är du med Danny? Vad fan händer? Jag bara väntar på att han skulle hoppa ut. Jo tack. Kolla mig igen. Ja, det är så bra. Fan, det var inte läge att komma in där du. Är min mic bättre nu då? Åh oh, ja. Är det sant? Nej, nej, jag höjde den lite. Kan jag köra upp, ja? Ja, men den ligger på dig i fötterna. Höjde? Jag tror det är det sista du ska göra. Är det sant? Kan du italienska? Ja, man. Jag får höra. Non c'è problema. Parlo italiano. Non c'è problema. Har du spelat i Italien någon gång? Si, ho fatto due anni lì. A Torino. Ja, tror du inte på mig att jag kan inte ska flytta det? Nej. Jag kan italienska, du sa inte ett ord där faktiskt. Fattato Anneli. Fatto du Anneli in Torino. Jag gör 2 år i Torino. Jag har legat med... Det är så italienska städer som det ska låta bra. Ja. Fettuccine. Säg lite pizzor också. Quattro stagioni. Quattro formaggi. Salmonella. Och är inte det en låt? Batterfix. Ja, så jag kan danska, norska, svenska, engelska, italienska, tyska. Kolla danska. Yeah, ja, inte svenska kan du inte. Halva mitt lag är på fan danska ju. Ska man köpa någonting nu? Häftpistolerna. Klack, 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 klack. Ja, men fina. Han kommer bli häftad nu. It's the last one. It's the last. Ah, han häftar mig! Någon blir häftad i alla fall. Han häftar mig! Ah, han sitter ju för fan i kassan. Jag tror det var obemannat. Okej, nu tror jag den är bättre. Nu är jag seriös. Vad har du gjort då? Jag har sänkt den för den var så jävla hög. Ja, det låter bättre. Är du dryg nu eller? Så bara lämnar jag. Ja, det är klass. Att det handlar kockar för bra för mig. Ja, men fan, där står en precis i den under er där blå. Hoppsan. Nej. Hoppa! Weppa! Vem är det som trampar? Det var ju Marley som råkade trampa på sitt skosnare. Jag flashar åt er. Nej! Vi måste ge Marley sådana, eller tydliga sådana kabelskor. Efter den här så kör vi. Kom fram! Kom fram! Nej, jag vågar inte. Passito. Är du med att köra? One way, one way. Let's go. Huawei. Huawei.
Huawei. Jag hör fucking Huawei på den jävla MM. Vem fan gav, kom på den jävla taktiken? En bakom, skjuter på han. Höger, höger, höger. Helvete. Vad fan är bombjäveln? Åh, du ser ju skuggan. Blev haft en smoke till den här jäveln. Med sajten i smoke. Ja, men då blockar du igen också tyvärr. Nej, men vad fan. Jag ska till dig för något sånt. White. Japp, jag fick han genom glädan. Oj. Mafia, mafia! Gissa, jag såhär. Tille och Tim går Aarhus. Mali och Danny går mitten. Danny hoppar förbi till Mali så Mali kan döda Danny Window. Ja, ja, Bumba. Ja. Danny, Bumba, Bumba, Bumba. Ja. Är han Bumba? Hoppar smick. Du nu? Har du koll? Så, ja, ja. Nu går vi, kommer vi gå av. Nu kommer vi gå av. Ni kommer kunna. Jag nejdar han. Han är död. 3, 2, 1. Snyggt. Till Danny och Tille går B-hus. Tim, du hoppar till Mali. B-hus menar han. Nej, B-hus. Vi ska gå B den här gången istället. Ja, bara B-hus eller? Aska, jag kan ta av ett ben så kan Mali hoppa till mig eller? Jag tar den, Tim. Ja, den är bakom dig. Ja. Men slidda inte nu runda för helvete. Jag hoppar, du med? Ja, där smyger vi. Smyg B nu. Ingen är här. Jag kliver på. Jag löser runda själv. Conne! Han är ute, ute, smoken! Ja men asså, alltså, helt 50 på, 50, 50 sista! 50 sista, han är sajt, han är sajt, han är nära jag! 50 Molly. Jag är nervös. Det kostar en match om vi förlorar. You're going for it! Bra! Ta han i mitten nu Molly, snälla! Nu då, nu fick inte jag någon dropp. Du fick ju bomben. Jag ska inte ha ett dropp. Nej. Jag har helt plötsligt over. Ja, det låg en här. Ja men han är i ticket! Fan vad han är bra! Han är död ticket va? Nej. Nej. Han är mitt på site nu. CV nej, också har vänt. Till det sajt. Fan han säger en på CV. 50 HP i CV. Och till ljud. Du borde springa där, Tim. Jaha. Varför kollar jag på kartan? Ja, vi hörs. Ja, det är fett. Ta bort den här, bara vi aldrig spelar den igen. Det har varit så... Det har varit så svårt också jävla liksom med, det har varit så mycket tekniska problem nu under matchen ju. Ja. Ja, vi har haft klubb. Hör ni mig bra då? Vad sa du? Nu är min mic bra, eller hur? Stort tack för att du har tittat på den här videon där Jansson Mali tydliggör comeback på kanalen. Ser du till att droppa en like? Tryck på prenumerera. Vi måste ju nå 80 000 prenumeranter nu. Det har tagit för lång tid. Sen besöker du slash.gg. Där kan du bland annat köpa en ljusagroggströja och lite härliga kepsar och glas. Tack för att ni tittar. Vi hörs!